Fru talman, enligt statistik från SCB så ökar andelen av befolkningen med låg ekonomisk standard i Socialdemokraternas Sverige. För första gången någonsin utgör också gruppen mer än 15% av befolkningen, och nästan hälften av alla ensamstående kvinnor över 80 år lever med låg ekonomisk standard. Många pensionärer blev besvikna när de uppfattade löftet om 600 kronor i pensionstillägget istället blev 25 kronor för det med lägst pension. Statsministerns löfte till Sveriges pensionärer blev som vanligt tunt. Och förklaringen är ju förstås att pensionssystemet blöder. Och Pensionsmyndighetens skattning från 2016 visar på att varje asylinvandrare medför en nettokostnad om 800 000 kronor för pensionssystemet och statsbudgeten. Så min fråga till statsministern är varför regeringen gång på gång väljer att bland annat prioritera en fortsatt invandring före våra svenska fattigpensionärer. Tack så mycket. Statsminister Stefan Löfven, varsågod. Tack, fru talman. Ja, nu stämmer ju inte det. Eftersom vi då, sen vi tillträdde 2014, har gjort, som jag sagt tidigare, historiska tillskott just till välfärden. Och höjt den genomsnittliga pensionen med, jag tror det är någonstans över 2000 kronor i snitt per månad. Den genomsnittliga. Så det är ju för det första en felaktig bild. Och för det andra så är det den här regeringen som har sett till att minska asylinvandringen från det vi hade förut. Vi hade ett system som inte var hållbart. Nu har vi haft en tillfällig lag och vi ska fortsätta nu och se till att vi får en långsiktigt hållbar lagstiftning. Satsningen på välfärden, den kommer vi att fortsätta. Det gäller pensionärerna, det gäller sjukvården, det gäller skolorna. Och vi kommer att behöva göra mycket för att stärka vårt samhälle. En sak för att stärka det är att se till att människor kommer i arbete. Då måste man ha en utbildning. Det är många av de här som behöver en utbildning. Och då går det inte att dra ner just på utbildningsinsatserna, utan då ska man öka utbildningsinsatserna, ge människor möjlighet att komma i arbete och ur fattigdom.